köpa lärningar, inspringa i en bombbil och att jag får med mig som handska hand och det är nog bra att hinna av henne. Och det är inte bara din bombbil så kommer det att bli helt färdigt. Och då med de färdiga målen har blivit en entrenier på Kutrafika och Kina. Och sen har vi sett att den har gammalt ihop där utan på Rysli, hämtet av Åkland entrenier så där har vi sett att den tränger sig att den tar en ännu mer sin till fjärde på starten. Ja, das ist der Team Vision 3, Video Olympic Steve Vandenhoop, ebenfalls Video Olympic und dann ist es Thomas Tuch, das ist Liebetraining und dann zum Schluss bin ich noch ein Turbo. Das ist eine sehr schöne Woche, sehr lustige Woche mit mir, die sind ja nicht jeden Morgen entweder Küche und da haben wir sehr viel Spaß gehabt.